Ja. Ja, så rör han kast och Ja, det var Ippon. Det var öliga flott. Han lockade henne i några kast. Det var fantastiska flott där. It's Alex. Get around, do you? Oh my God, what is Go! That's it, Michael. So each of the teams that has come to visit us has brought a small container with water from their island. They will now proceed to pour the water into our fountain feature, which will stay there throughout the games. Daniel Tova så bronsna. Ja, det blir mycket. Alltså, man gör några fejler och... Bara Tovans det guldmedaljerna. Hur var det? Det var fantastiskt. Nu får bo över här i Pekkan. Så sekunder har han har vunnit trutchar, tappat 2 och tar det som han har tappat. Sen han förra av dem. Det är väl som man är i fotbollsmål så det är väl självmål alltså. Det gick inte väl alltså. Jag gav hopp han det var alltså ordentligt faktor rent. Han var sån heldig så sista distan där. Han gör det klart. Kappa sig själv och spelade bort. Det är inte lov, men han var god igen. Han har ju vunnit, men det är inte lov. Men... Ja, men inte 2 straffar. Ja, 2 straffar, ja. Jag blev nervös alltid. Jag vet inte vad sker här. Han var så arbetar nu till han smiter, ja. Så ja. Om det står en ända vid snitt var man straffpoäng så är det alltså hin som vinner. Ja, så hin som vinner. Det är inte så han alltså så tappar man det är inte chela tappa på straffpoäng alltså. Det är faktiskt nej men kan. Jag sa faktiskt jag tror inte så att jag kan få il men uppenbart. Det var förfärligt hvis han ska tappa på skit. Då man ser så hothungrig ut. Han tappade. Han tappade på skit då. Och jag kan på Kristiansen tappar finalen och på Trutchar Foiler. Det var en sån spel med att jag tappar på. Jag vet inte man kan säga det är en katastrof alltså. Det gör man bara inte.
Han ser inte helt nöjd ut Han är heller. inte nöjd ut nu. Men det var inte, han är inte nöjd vi. Alltså, jag heter helt inte att vara så... Nu är bara kappingar sedan jag var 4-årsaldern internationellt. Det är först jag upplever att tar bönus kom ett med på grund av en distans med i åren att med fira i alla synder att jag vunnit. Och till att hålla så gamla män i Guernsey eller vad jag vet, Gibraltar, till att hålla där inte. Det är också något av vanligt som står jag vid ena för döming så det är det ena spelare kan bruka snacka den vidare vi. Och han satt utan Disney och så faktiskt står Toko faktiskt koppla fram här vi att döma straffpoäng mot mig här som är faktiskt bara det kontroll ut och satsa på att få mig ut på straffpoäng så då vill du inte skulle vinna. Bronze medal goes to Maud Wickstrom from Åland and Maiken Brinsberg from the Faroe Islands. The bronze medal winners are Sanna Wilford from Åland and Silja Johansson from the Faroe Islands. Och tja, Nikolaj, den första mären var enska mästare i enska landslag. Så här hade vi inte en gång han själv vant han lägga särskilt, men som jag vet så ja, han fick ett ippon så det var perfekt. Ja, Big var här det gick ju då vanta. Ja, så är vi kommit till finalerna och det och i minus Einofors väkt platsen till Big Paulsen som ska börjas med en man i av Menorska som kör ner på. Sorry, kom nu. Oj. Han är flöjt på enka strupe här Bäckman. Men jag vet inte, domaren lät sig inte väl. Så jag var domare som var två var Sari Filsant. Men så också kom vi. Nu är det halvdegrepp så ska jag ha 20 sekunder så har jag vunnit. Klappa igen. Ja, jag vet inte vad där dömer här. Jag får det så ja. Ja, så dömde han till Firmons för Bäckva att se att det ser ut som han har vunnit sig i finalerna. Ja, vet helt vad det var poäng igen. Gott till Bäckva Paulsen och i under Einofors värte flashen. Bäckva Paulsen fick nästan vid försk och Askarnon. Flotta mynter här. Han fick ett gott tag om att börja vi. Det stod nog snägg var och gav sig Lucas med brinkarna. Men det var bara att höja av och hoppa på det bästa. Men jag följde nog tydligt distan att han var inte så stinner som han förra med över i semifinalen. Så jag fick av vånner på den vägen. Och det var bara om att jag röjna att sätta han alla tunna på uppgåvan att försvara sig själva. Ja, och så till ändans så nästan så att få att Abasaria tror att vad var det som hänt här på inte domaren tar i av snack och tydligt. Ja, man kan fresta sig att säga att dömningen Gibraltar hon haltar. Men det som händer är att det är ganska vanligt gjort och han är bra.
och jag kopion alltså är i vet inte kastet han kommer in och han kommer av richen. Så jag visste väl att det var Vasari. Men jag lät det bara som om det inte vet, ja, för att det ska inte virka som om det är en framprovokera något. Det kan ju låta till vänjaren. Det är ju tog då så att det var Vasari, men det tog han gå väl då. Ja, och det som är det stått är så har vi två Vasarier och har vi vunnit disten. Och lugga sätter han disten igång då. Och ta kom med norska männen bara över gamla hånden och säga vad ska vi ger oss det här, ja, och så vi bara visste gott att det var Leos, men domaren visste inte att det var Leos. And the gold medal winner is Bugvi Paulsen from the Faroe Islands. Second bronze medal to Sigmundur Johansson from Faroe Islands. Goes to Sanna Nolso Juhus from Faroe Islands. Det är Peter Sigurd Johansen som vi kan ju ringa på nu. Gold medal winner is for Petor Sigurd Johansson from the Faroe Islands. Edvard Johansen vill nu i Abelias. Jag vet inte vad det är, jag sa krokodillekast han är. Han har designat det själv överallt. Och det lyckades. Gold medal goes to Edward Sigurdsson Johannesson from the Faroe Islands. Ja, Magnus Paul Glerfoss. Nu stannar vi efter förra i finalen och vannar till finalen. Väntar du att det vara 5 dyster eller för förrän kanske jag avgöra Arne?
Ja, jag vant att vinna 3-0 så i slut. Det vant jag. Jag vant inte Edvard och sekund kom i spel. Det vant inte. Ja, så är vi kom till finalerna i ligapensionen i mannen och i judo. Och det är förjar i mode Sarema. Föringarna har stått sig väl förra parten och har Barsi i finalerna. Och det är alltså mot Sarema som Barsi har 4 veckor. Det är mest så det är att förjar färre vinner den ena dysten utan dyst kan man säga. Ja, så för den första dysten är att börja. Var Lennvik. Möter mannen från Sarma. Så var det så att den unge männen Jackson klarar. Ja. Ja, så rör han kast och han var uppån. Han var öliga flott. Han lockade henne i några kast. Det var fantastiska flott där. så är det Egon Paul Christiansen som helst för att vinna utan Bergast. Ja. Anchen motstånd med Bergast med Egon Paul. Det syns spelet ganska för han. Ja. Men nu kör en big med Paulsen så det skulle inte vara värre. Det är och vinner han här så är det Destin Lever så 3-0 för er. Ja, så stäcker man så är det så. Men hej med han var inte att han ska köra. Jag var inte vi får söka där flickande japaner. Ja, här kommer han. Nice nästan. Ja, till bara Biggo Paulsen och bara Lennvik hjärtligt att lucka vi en guldmedalj. Tack för det. Tack för det. Bara det var till som slapp av matcherna först. Hur så upplevde han den här distance där? Han är väldigt spännande men det har gått och jag visste att det är för att han förstod i kort bara. Så ja, kan man bästa så det lyckades. Ja, hur var det kanske Luisa hur till vänst? Jag kände Naren och också jag vill se emot och jag det bästa jag kan och läsa ner så kan du finna ett hål där öppningen och så kasta jag. Ja, vi går till nästan nog kött här att vinna. Hur var det som jag gjort utanför? Ja, men det som Disney börjar vi för in och följa kan annan av och han är rättligt stark och följer barnen vägen. Så tar det att omkommer om inte kommer för tatt med kroppen, ja, till honom. Och så tar jag också som jag plejer bruka och till lucka spännande. Ja, en ett gott bara hur känns det här att vara alltså någon till vart öliga gamla hinda i nästa gilla bara bättre än jag tror. Ja, det är väldigt gott. Det där som vi kör pröva för det är fantastiskt. Jag vet att för lite lunch i kroppen och något. Jag vet.